Nu ska vi titta närmare på hur kroppen reglerar syra-basbalansen, det vill säga mängden vätejoner som är lösta i vatten och närmare bestämt koncentrationen av den. Vi kan lätt mäta den i blod, men det måttet får vara ett surrogat för hela kroppens vätejonsbelastning för att blodet kommunicerar med interstitiet och det intracellulära rummet. Och det är viktigt. Därför att där produceras det en himla massa syra. Vi har alltså syra in i vår balans. För att pH inte ska skena iväg så har kroppen också syra ut system. De här två måste vara lika stora över tid för att pH ska förbli inom det fysiologiska intervallet. Cellens syraproduktion kan delas in i två kategorier där takten på den ena är mycket större, minst två storleksordningar över tid. Och det är koldioxid. Man är kanske inte van på att tänka på den som en syra, men i förra filmen så pratade vi om hur när den löses i vatten och när vi har den i plasma, PCO2. Så kommer ju den hamna i ett jämviktsförhållande som resulterar i vätejoner och bikarbonat. Sätter vi sådana här klamrar runt för att benämna koncentrationen på den. Om mängden koldioxid bygger upp så kommer detta leda till att pH faller. Men blodet kommer i första ledet att buffra. Och i förra filmen så såg vi ju hur buffern för koldioxid är hemoglobin. Det är den viktigaste. Däremot så kan bikarbonat-kolsyrasystemet inte buffra koldioxid. För det skulle innebära att den buffrade sig själv. Och det går inte. Men koldioxiden får inte lov att ackumulera. Så att detta är ett väldigt strängt reglerat system. Där koldioxiden kommer att vädras ut. Vi har syra in, syra ut i balans. Cellens metabolism producerar också en massa slaggprodukter och en himla massa av de här är syror. Och vi kan då tala om den andra gruppen, metabola syror. Det innefattar en himla massa olika substanser, bland annat svavelsyra och fosforsyra och organiska syror. Men eftersom de är syror så kommer de att dissociera till en anion och en vätejon. Och det här får inte lov att bygga upp i cellet för då skulle pH rasa. Så att det finns mekanismer för att utsöndra dem till blodet. Och här kommer de ju att öka mängden vätejoner. Där första linjens försvar är bikarbonat-kolsyrasystemet. Men de här syrorna får heller inte ackumulera över tid. Så att blodet kommer att passera njuren. Och där finns system på plats för att utsöndra alla de här metabola syrorna. Vi har alltså syra in, syra ut i syra-basbalans. Om man tittar på det här centrala förhållandet så antyder det att allt man behöver är koldioxid, vätejoner och bikarbonat för att förstå syra-bas. I själva verket så är verkligheten väldigt mycket mer komplex, men det är väldigt kliniskt användbart. Jag kan lägga till en liten konstant här. Och så har jag fått det till en balanserad ekvation och det är det som heter Henderson-ekvationen. Som är en förenkling av verkligheten som är väldigt kliniskt användbart.